hitta två bokstäver från varje video. Du får prison officer, han får pilot. Va? Han lämnar. Kommer. Skrek du till honom på andra sidan världen eller vilka var du skrek kom till? Jag kommer och så hoppar du ut i fallskärmen. Jag kommer dö där snart. Eller vi ska ju göra ett uttag nu, vi ska inte månaderna. Vi ska göra ett väldigt stort uttag. Som satan. Ho, eller... Nej men måste du ha först. Nej men ho, välkomna där ute. Vi välkomna där ute. Wow, Noah. Fortnite liksom. Ja, det är välkomna in liksom. Det är så jag tänkte. Ja. Det var så du tänkte. Yes. Ja. Oj, jävlar. Vi kanske höjer den här lite så blir det bättre FPS. Eller inte. Jag förstår inte riktigt vad jag tänkte där. Vi höjer den och så får bättre FPS. Har du sådana FPS-mätare bara så du kan dra upp den så blir det bara högre. Du kan välja hur många FPS du vill ha. Ja, men nu känner jag för 7000 FPS och ställer vi den på det så blir det. Ja. Landa Mexiko. Mexiko? Det är jävla texikal. Ska vi köra? Jag tycker att Noah svarar mer än vad jag gör. Du är texikal. Ska vi landa direkt i Mexiko då? Jag landar direkt i Mexiko. Nej, jag vill landa lite utanför för jag är en texikan. Jag är liksom ingen mexikan utan jag är halv. Okej, det är en, två, tre. Texikan. Ja, det är fler för Texas också. Jag är skån på väg till Mexiko. Ja, men grattis. Jag kommer med enforcements liksom. Jag landar här då. Jag vill inte heller landa där alla de landar. Jag går ner för landning här. Kom igen. Jag är så där. Jag är så levande. Wow, Noah. Oh, what the fuck? Oh, men wow, Dominic. Jag gick till ditt jävla mexikan ställe också. Det börjar bra. Jag sa ju att jag skulle dö. Okej, ge mig någon att skjuta på. Rassa har en blå hunting. Ja. Gimme. Gimme. What? Kan vi alltså bomba liksom sig själv bara boom rätt ner i hela högen bara räcka två tre stycken. Bakom dig. Så. Pistol. Men... Vad tog han vägen? Andra sidan. Det är ganska klara order om vad du ska göra för någonting. Luffa. Pistol. Ja, finisha, please. Nice, och sen kollar du under dig, ladda om. Han är bakom dig. Okej. Ja, glid. Men fan vad det laggar, alltså nu är jag nästan lust att stänga ner IBS. Du har det. Ja, det går inte att spela så här liksom. Jag måste hitta något annat sätt att spela in på som inte är lika krävande. Vad har du för något? Det är som allting hänger på just nu. Jag har en jävla gammal i5, det är ju fan. Suger. En i7 har ju något mumma där, Noah. Jag har till och med den gamla versionen av i5. Du är jank, Dominic, så sluta säga någonting. Ja, du är jank, Noah. Nej, jag sa du är det. Nej, men nu säger jag att du är det. Det roliga är Rasmus är, eller så kommer jag, sen kommer Noah. Va? Jag har inte ett vapen. Härligt. Ja, grattis. Jag har det. Gratis med vapen i det här spelet. Det är några flygplan. Är det gratis med vapen? Wow. Nu har jag... Helsike vad det smäller och dräller här. Nej, men är det som dansar? Eller har den där danska igen?
Aj, men what the fuck? Vad gör du nu? Men vad fan? Han... Wow. One shot honom. Inte så jävla lustigt. Jag hade fått ner honom till typ 2 HP och så drar han fram sin jävla tack. Och så gör han så jävla wonder headshot på typ 500 jävla damage. Wow. Jävla knob med OG-skin alltså. Det är fan... Noah died in hunting rifle. Jag bryr mig inte! Håll käften! Hade inte... Hade han inga kompisar? Nej, han kom i sitt jävla flygplan. Jag wreckade hans flygplan, han buggbombar sig själv. Och sen så tar jag ner honom till typ 2 jävla HP och sen så gör han sitt jävla wonder headshot och så... Man jävla satan, hata fan det här spelet ibland alltså. Här bygger du. Oh, du har ett sånt här. Jag lånar det. Tack. Ja, men jag har... Här är också ett avtäcke. Du har bättre grejer, antar jag. Noah, snälla! Det här fick ju en liten tråkig början. Saltig. Detta är så det brukar se ut när jag spelar Fortnite. För alltså, det sker av ingen anledning överhuvudtaget. Jag liksom, jag har övertagit och så kommer någon och bara... Meh. Fan, astaskigt av dem. Vi drar ner till planen, Rasmus. Ska vi ta riften som är där uppe, Rasmus? Var är den? Längst uppe. Där. Okej. Jo, men vi tar riften. Jag gillar rifts, okej. Okay. Du är en jävla glider, alltså. Ja, vart är vi på väg, Dominik? Det är toadass. Noah, ska du gå på toa här? Ja, men sånt där är utedass, typ. Toan. Du vet, en sån bås. Ja. Ska du gå på toan, va? Rasmus, vad tycker du om... Det rimmar inte ens för stan. Vad tycker du om mitt skin på mitt vapen? Nice. Han tycker det är jättefint. Mm, jag tycker det är jättefint. Ja, skjut på dem. Aha, ni kommer dö. Ja, jag kommer. Jag har 3 HP. Jo, men jag håller på att slänga ut massa jävla granater. Jag vann, kan jag ju säga. Vart är de? De är där borta. Men alltså, jag måste... Har du meds? Jag har en mini. Du har ingen annat? Nej. Ja! Det är GG, Rasmus. Det är GG. Dominik kommer också med mig i alla squad, så det gör inget. Bara slösa så mycket ammo ni bara kan så att ni inte får så mycket. Och gärna mäts också för den delen. Ja, men låga. Inte bra idé. Ja, det gör det. Ja, men Rasmus, om du vill, kan du dampa ner, så det är lugnt med det. Alltså, hoppa ner så att du dör då, tänkte nog du. Ja, men det tänkte inte jag. Ja, vad bra. Aha, okej. Okay. Jag undrar om jag hinner köra en till match. Nice. Jag vågar inte. Jag vågar inte, vi är nog döda vilken sekund som helst. Jag får fem minuter. Nej, men alltså, jag vågar inte köra en till Clash Royale-match, för då kommer Dominik bara klaga på mig och sen kommer jag behöva köra Fortnite samtidigt. Och den multitaskingen funkar inte, tro mig. Nej, det kan jag tänka mig. Nu går vi och pushar dem här då. Där är någon. Där är någon. Pang, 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 pang. Bäst att du drar. Här är killarna, jag skjuter dem. Nu vet de att jag är här. De kommer ju ta jävla flygplan vecka, det är som sticker där. Kan du kolla på, kollar du på oss? Ja. Nej. Så, Disney, du är död. Oh. Det här. Aj, ja, där har vi zonen.
seger. Tack. Och så kommer Dominik. Herregud. Det kommer inte. Alltså. Till och med, snabbt på pappa. Alltså. Det här är kvalitet, ska ni veta. Ni vet att om 10 sekunder så kommer den göra dubbelt så mycket skada, så det är grattis. Jag tänker att jag healar dig innan du drar. Den där och så... Kan man flyga den här? Ja. Skynda, jag är död. Ja. Ja, det var allt för det här avsnittet i alla fall. Ja. Tack för att ni kollat, så ses vi nästa. Glöm inte att kika på bokstäverna. Gör inte det. Ha det bra. Yes, hej.